Hej! Jätteroligt att få vara här. Mitt namn är, som ni redan har hört, Hanna. Och jag har alltid tänkt att man med vad man tycker är roligt och med vad man brinner för kan göra någonting bra. Att det spelar ingen roll om du utbildar dig till arkitekt, till pilot, till kock. Vad du än väljer att utbilda dig inom så kan du använda det för att göra något bra för någon annan. Om du vill. När jag var 21 år gammal så fick min bästa kompis tjocktarmscancer. Jag kommer ihåg den här dagen väldigt väl. Jag var inte med henne när hon fick besked. Men jag står i ett regnigt och pissigt Göteborg. Det är så här grått och tråkigt som bara Göteborg kan vara i januari. Min telefon ringer och jag svarar. Och någon på andra sidan luren säger: Hanna, Julia har fått cancer. Jag kommer ihåg att jag tänker en sak. Och det är: Julia, vem då? För jag kände en Julia, hon var precis som jag, 21 år gammal. Hon hade hela livet framför sig och hela världen inför sina fötter. Ni vet, man är sådär skönt odödlig som man är när man är ung. Det hände liksom inte. Jag hade fel. Det var min Julia som hade fått cancer. Och man kan tydligen få cancer i den åldern. Jag vet, det låter väldigt märkligt, men min naiva världsbild var att det faktiskt inte gick. Jag har hört talas om Barncancerfonden. Alla har hört talas om Barncancerfonden. Vi vet alla fina saker de gör. Vi vet hur de jobbar och sliter för barn och deras familjer ska få det så bra som möjligt. Men ingen hade någonsin pratat med mig om unga vuxna. Och jag hade ingen kompis som hade någon kompis som kände någon som hade cancer i vår ålder. Det fanns helt enkelt inte. Det existerade inte i min värld. Jag visste att man kan få det som gammal. Vi har haft inom familjen. Den vetskapen hade jag. Den bilden av världen och hur det fungerade fanns. Men naivt nog trodde jag inte man kunde få det när man var 21 år gammal. Men tji fick jag. Som sagt, det var min bästa kompis som hade drabbats av cancer. Och idag vet jag så mycket bättre. Idag vet jag att det är 800 unga vuxna varje år som insjuknar i cancer. Det är alltså 800 vuxna mellan 16 och 30 som får cancer varje år, bara i Sverige. För mig var det en chock. Och för Julia som fick cancer var det också en chock. För hon trodde hon var ensam. Hon trodde hon var den enda som hade drabbats av den här sjukdomen i den här åldern. Just av den anledningen att man faktiskt inte pratar om det. Där och då så föddes en idé och en tanke hos oss som var att, men så här kan det ju inte vara. Så här kan det inte se ut. Man kan inte drabbas av något sånt här och tro att man är ensam hela världen om att få det. Folk måste ju veta om att det finns fler. För det måste ju vara så ändå. Det måste ju finnas fler människor där ute som drabbas av den här sjukdomen. Det föddes ett så. Man sår. Ja. Vi planterade ett frö. Där vi med tanken om att man skulle kunna hjälpa till på något sätt. Jag vet inte om ni någonsin har varit på sjukhus eller hur väl insatta ni är i sjukhus och sjukvården fungerar inom Sverige. Jag tänker inte ge er en lång historia om det. Jag skulle kunna göra det, men jag tror inte det blir tillräckligt spännande. Men jag ska ge er några små exempel bara för att ni ska förstå vad det är man går igenom när man är ung och möter den här situationen eller blir diagnostiserad med cancer. Idag, om du är över 18 år gammal, så hamnar du exempelvis på en avdelning och kan antagligen dela rum med en man eller kvinna som är över 75-80. Den personen har ungefär hela sitt liv bakom sig och har förhoppningsvis levt ett jättefint liv och är nöjd. Jag säger inte att personen är glad över att ligga där, men situationen är väldigt, väldigt annorlunda. Som 18, 19, 20-åring så ligger du där och är rädd för att du inte ska få det där fina livet du alltid drömt om. Du är rädd för att du inte ska kunna skaffa familj eller åka utomlands och göra den där resan du alltid tänkt att du ska göra. Likväl så är det som att det finns någon form av magisk gräns. Så när du blir 18 så tappar du några behov. Det är nämligen så här, har någon här inne varit inne på en barnavdelning någon gång eller på en sjukhus som jobbar med barn? Jag ser några händer i luften. Ni vet att när man går in där så finns det färg på väggarna. Det finns bamse på väggarna. Det kommer clowner på besök. Det finns klossar. Allting för att det här lilla, lilla barnet som kommer dit och mår dåligt ska få trivas så bra som möjligt under den period som han eller hon är där. Allting för att stilla den där oron och för att se till att den här personen känner sig så hemma som möjligt. Sen så fyller du då 18 och då har vi den här lilla magiska gränsen som vi brukar prata om. Då du tappar de här behoven, då räcker det där lilla vita rummet med en säng, med vita väggar, med en liten tavla på kanske en sten eller på någon form av natur som du kan ligga och stirra på till fördärvelse. Du kommer ändå inte förstå vad konstnären tänkte när han målade den. Jag tror inte det är så, vi tror inte det är så. Jag kan garantera att de flesta som möter sjukvården inte heller tycker att det är så. Man vill ha den här miljön där man känner sig hemma, där man känner sig trygg, där man känner att alla som är där, de gör allt i sin makt för att du ska må så bra som möjligt. Så när man då kommer som en ung vuxen och kanske är 18 år gammal, du har inte
byggt upp något socialt skyddsnät. Du har precis kickats ut ur skolan och ska möta livet och så kommer den här smällen. Då är det inte så himla lätt att ta den här miljön och allting du möter inom sjukvården. Vi mötte alla de här grejerna, vi såg det och vi tänkte så här, men gud, man måste ju kunna göra någonting åt det här. Och jag är idag utbildad inom mediekommunikation. Vilket för mig, jag skulle säga att det kanske är ett av världens mest ytliga ämnen att utbilda sig inom. Jag är utbildad för att hjälpa företag att kommunicera. Jag är utbildad för att stärka deras varumärken eller för att få dem att sälja fler produkter till människor som antagligen inte behöver de här varorna. Det är vad jag har utbildat mig inom. Så varför står jag då här och pratar om att vi kan förändra saker och att vi kan göra skillnad? Jo, därför att det är min passion. Jag gillar media. Jag gillar kommunikation. Jag gillar de här sociala medierna. Jag gillar Facebook och Twitter och Instagram och allt det. Jag tycker det är kul. Så hur kan jag då ta det jag tycker är roligt och använda det för att göra något positivt för någon annan? Det är det jag någonstans alltid har fallit tillbaka på. Att du måste göra det du tycker är roligt. Du måste göra det med hela hjärtat. Och om din dröm är att bygga ett imperium. Om din dröm är att bli arkitekt. Eller om din dröm är att bli rörmokare. Så är det precis det du ska bli. Men vi har väldigt lätt för att säga, men det titta vad duktiga de är som hjälper till på det sättet. Eller wow, vilket engagemang från den människan som engagerar sig i Rädda Barnen. Eller vad det än kan vara. Men du kan också göra det. Det kanske inte behöver vara ditt 100-procentiga, det behöver inte vara ditt heltidsjobb. Det behöver inte vara det du gör dag och natt. Men det kan vara någonting du engagerar dig i för en stund. Eller för några timmar i veckan. Eller för en gång i månaden. Eller du kan ta din kompetens och säga, jag finns här. Kan jag hjälpa till med någonting så vill jag hjälpa till. Vi brukar alltid säga, och det är klyschigt och det finns nog fler som säger det, men ingen kan göra allt, men alla kan göra något. Och det är nog det vi lite andas och lever efter. Efter Julias sjukdomstid, det har då gått 6 år, och jag ska kanske säga det nu, att hon lever och är frisk och mår bra. Så sa vi att vi måste göra någonting, och vi grundade organisationen Ung Cancer. Idag jobbar vi båda två heltid med den här organisationen för att se till att förbättra levnadsvillkoren för unga vuxna som drabbas av cancer. Skulle ni ha frågat mig för 5 år sedan vad jag trodde jag skulle göra idag, vart jag trodde jag skulle stå efter min utbildning, efter min examen, så hade jag dels inte trott att jag skulle stå här och prata med er. Jag hade absolut inte trott att jag skulle grunda en organisation för unga vuxna cancerdrabbade, för då trodde jag ju inte ens att man kunde få cancer när man var så pass ung. Händelser gjorde att jag hamnade där jag hamnade. Och idag är jag så ofantligt glad för att jag får vara med och förändra människors liv och får vara med och göra skillnad. Och jag vet idag, vad jag inte visste då, att det är inte så himla svårt. Det är ingen jätteutmaning. Det är inte världens största problem. Och jag tror och vet att man kan göra skillnad med det man kan. Med det man tycker är roligt. Vi mötte en läkare precis när vi hade börjat vår resa med Ung Cancer. Som sa, ni är så roliga för ni gör allting med 90% hjärta och 10% hjärna. Vi tittade på honom och sa, vad menar du nu? Han bara, nej, för det ni gör är att ni går in och försöker få folk att känna innan ni försöker övertyga dem om att det är liksom rent logiskt att gå eller rent praktiskt är bra eller att det är det här som vi borde göra. Och det har vi nog tagit med oss ganska mycket, för jag inser att om kan man få människor att känna någonting, kan man få människor att känna i sitt hjärta att shit, det här måste jag hjälpa till med för det här är viktigt, då får man också deras engagemang. Och det engagemanget vi vill åt i alla synpunkter och på alla sätt och vis. Det engagemanget vi vill ha och det är det vi eftersträvar. För det är med engagemang som vi kan förändra världen. En liten bit i taget. Alla som sitter här inne. Alla i den här staden. Och alla på jorden. Så jag hoppas att jag på något sätt med mitt lilla röriga TEDx-talk här har lyckats få er alla att förstå att med engagemang så kan vi göra stora saker. Och det handlar inte om de stora sakerna från början. Det handlar om att börja med det lilla. Och alla kan göra någonting. Så jättestort tack.